Okej. Ha varmt och hjärtligt välkomna till den här forskarfrukosten, det är höstens första forskarfrukost. Jag heter Martin Moström och är vd på Little House, och det här är liksom den första på egentligen snart 3 år där vi kör någon form av digifysisk variant. Innan har vi kört fysiskt och så har vi haft en livesändning, men nu är ju faktiskt majoriteten av de som är med, ni är med ute på nätet. Jag är så otroligt glad att alla ni har kikat in nu på morgonkvisten. Men framförallt är jag jätteglad att se så många kära och nära bekanta ansikten här i lokalen. Och vi befinner oss alltså i Little House kontor på Odenplan, där vi kommer nu i höst i alla fall sända forskarfrukostarna med en lite mindre begränsad skara här. Så att det är en liten exklusiv skara med ungefär 30 personer som sitter här inne på konventum på Odenplan. Vi gör ju de här forskarfrukostarna och de gör vi tillsammans med Handelsrådet som är vår partner sedan 2015. Vi har kört det här snart i 7 år. Så det börjar bli ett litet begrepp faktiskt i branschen, och vi har samlat en community med människor som återkommer, som tycker det är lite spännande att få träffa de här fantastiska forskarna som dyker ut från sina universitet och högskolor och presenterar spännande resultat för oss. Och Handelsrådet, vet ni alla vad det är? Det är Sveriges största forskningsfinansiär av handelsrelaterad forskning. Men mycket, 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 mycket mer. Så att jag föreslår att ni går in på handelsrådet.se och lär er mer om allt som de gör. Det finns också en enorm bank av studier om man är intresserad av olika områden. Detaljhandel. Så att det är en fantastisk kunskapskälla. Idag har vi ett jättespännande tema här och vi ska prata om digitalisering och vi ska prata om svenskans uppfattning om digitalisering. Och det är inte lätt att vara forskare som i den forskningscykeln är rätt långa. Det kan ju ta upp till 3, 4, 5 år innan från det att man gör empirisk insamling till att forskning publiceras. Så därför är jag så otroligt glad att få ha Burak Tunja här från Lunds universitet som kommer att presentera idag rätt dagsaktuell forskning. Och digitalisering är något vi kämpar med. Hur det fysiska kontra det digitala. Det här mötet idag är bara ett exempel på det. Hur ska vi förhålla oss till att vara de här två världarna? Och nu har vi haft ett antal år där alla bara sprungit i full fart in i det digitala med all kraft. Och nu börjar vi se någon form av, inte backlash, men någon form av återhämtning, åtminstone in i det fysiska. Och det ser vi också i våra shoppingvanor, vilket jag tycker är spännande. För jag, ni vet ju att jag vurmar för den fysiska butiken, även om jag är superdigital som individ och person. Så jag hälsar Burak välkommen, och efteråt så kommer jag ungefär 45 minuter. Och efteråt så släpper vi fram för frågor, lite diskussion och sådär. Och ni som är på nätet, ni kan också ställa frågor. Och det gör ni i chatten. Fast ni måste då vara inloggade på Google. Jag tycker vi ger Burak en stor, varm, hjärtlig applåd. Tack. God morgon och välkomna. Jag heter Burak Tunja och framförallt vill jag tacka Martin för inbjudan och gästfriheten. Och jag vill tacka också alla som är här idag. Jag är riktigt tacksamma. Idag så jag kommer jag prata lite om svenska konsumenters uppfattningar om digital marknadsföring. Jag ska fokusera mest på de grundläggande frågorna. Jag ska börja snabbt med vem jag är. Som sagt, jag heter Burak Tunja. Inte så mycket speciellt om mig, jag är bara lärare och forskare inom digital marknadsföring samt kvantitativa metoder på ekonomihögskolan vid Lunds universitet. Just nu har vi ett pågående projekt med professor Johan Anselmsson som är också på ekonomihögskolan. Vårt projekt är sponsras av Handelsbankens stiftelse och vi vill forska om digital marknadsföringskompetens hos företag. Slutligen vill vi skapa ett index som vi ska prata lite om senare idag på presentationen. Och jag tycker om att börja med ett löfte. Och idag lovar jag att efter seminariet kommer ni att veta mer om svenska konsumenters uppfattningar om digital marknadsföring. Jag hoppas jag skulle leverera. Jag vill börja med den största rapporten som vi har släppt ut i början av året.
Alla resultat som vi visar idag kommer från Dynatas konsumentpanel, så vi samlar in data som representerar Sverige. Och den, som sagt, en stor rapport, och vi vill att den blir typ en årlig undersökelse. Så vi ska snart samla in data igen för att jämföra resultatet i nästa år. Jag har rapporten online, och jag ska visa er också hur ni kan hitta den. Men idag jag har försökt att välja ut de mest intressanta och relevanta resultaten för dagens publik. Och låt mig ställa en fråga först. På vilken kanal ser konsumenter för mycket annonser? Någon som vill gissa? Instagram står där. Ja, stämmer. Så YouTube. Så typ 56% att de ser för mycket annonser på YouTube. Vi ser att YouTube blir lite trångt. Vi förväntar att antal så typ obligatoriska annonser på YouTube ska öka i framtiden. Så det är ganska intressant om ni satsar stor på YouTube. Och en viktig fråga är kanalval och mediemixen för marknadsföringsledare. Så vi frågade vilka kanaler ska kommer konsumenter använda mer eller mindre i framtiden. Vi kan börja med mer. Så vi ser strömmande tjänster ökar snabbt. Också dagstidningar i online-format, inte på pappersformat. Och den sista, är det någon som vill gissa? Det är lite överraskning där. En kanal som konsumenter ska använda, kommer att använda mer i framtiden. Kanske bland unga, men det är övergripande resultat för Sverige. Kanske inom unga konsumenter det stämmer. Men poddar. Poddar som jag tycker att väldigt underskattat i Sverige för tillfället. Och det är en viktig fråga för framtiden. Ska vi satsa på podden? Och andra sidan av samma mix där vi har sett strömtjänster ökar. Också dagstidningar i pappersformat. Går ner vanliga TV, traditionell radio går ner också. Och den sista två, någon som vill gissa? Facebook. Hon har rätt, Facebook. Facebook och Instagram. Så ganska många som ser, och det var en stor list, så vi hade, det var många kanaler, vi hade sån 25-30 kanaler som konsumenter skulle välja, och Facebook och Instagram kom på toppen, och det var ganska intressant. Och sen vi har en annan rapport speciellt på Facebook, jag ska prata om det idag också, men där, jag tror att det är jätteintressant. Och en annan viktig fråga, hur föräldrar konsumenter att kontakta oss som ett företag, ett varumärke. Och vi ser fortfarande att vi har frågat som innan köp eller efter köp. Och det är resultat för innan köp. Och e-post ser fortfarande ut som kunden. Det är många som, är nästan hälften av respondenter väljer först e-post. Och det är rätt intressant med sociala medier. Jag vet att det är många som investerar starkt på kundservice på sociala medier. Men vi ser att den kom sist. Och efterköp, det var telefon som ökade från tredje platsen till andra platsen. Men e-post fortfarande. Konsumenter föredrar mest. Så där, jag antar att det är viktigt att vi satsar på kundservice på e-post också. Och hur snabbt konsumenter förväntar ett svar. Oavsett kanal ser vi att inom 24 timmar, inom dagen, de förväntar ett svar. Såklart ökar den för telefon och chatbot, men oavsett så som ett varumärke måste vi göra vårt bästa att svara inom en dag till.
Nu kan vi fortsätta med sociala medier lite mer där. Och vi har ställt en fråga hur många varumärken följer konsumenter på sociala medier. Och som marknadsförare måste vi förstå att det finns en gräns för online engagemang. Vi alla vill att ha engagemang på sina inlägg och så, men det är inte lätt. Så vi ser att hälften, när vi tittar på övergripande resultatet, nästan hälften säger att de följer inget varumärke på sociala medier. Vi ser lite mer, ganska mer engagemang för unga konsumenter från 16 till 30. Så de har 40% säger att de följer 1-5 varumärke. Och 25% säger 6-10 varumärke. Men som sagt, så det är inte lätt för konsumenter att följa 15, 20, 30 varumärken. Så det är viktigt svårt att skapa engagemang på sociala medier. På vilka kanaler önskar konsumenter att se deras favoritvarumärke? Och vi ser igen unga konsumenter intresserade lite mer på online engagemang. Och de vill hålla kontakten med varumärke mest på Facebook, Instagram. Facebook mest för millennials och Instagram och YouTube mest för Gen Z. Också intressant, vi har TikTok. Vi har pratat i början av seminariet om TikTok. Så typ 30% säger att de önskar att favoritvarumärken var mer aktiva på TikTok. Också på TikTok, unga konsumenter upptäcker nya varumärken och produkter. Nästan 40% säger att de upptäcker nya varumärken och produkter på TikTok. Och igen, Facebook mest för millennials och Instagram och YouTube för unga konsumenter från 16 till 40 kan man säga. Och en annan grundläggande fråga, så vilken typ av innehåll vill konsumenterna se på sociala medier? Och vi ser fortfarande det största intresset för visuellt inlägg, så bilder, högkvalitetsbilder och videoklipp som kommer topp två. Och inte så mycket intresse på direktsändningar eller typ VR AR innehåll. Och en annan intressant fråga, så varför lämnar konsumenter oss på sociala medier? Och de flesta säger att de är inte intresserade längre. Så att hålla sig relevant kanske är det viktigaste just nu på sociala medier. Nu får vi gissa igen. Vi ska fortsätta med e-postmarknadsföring. Så vad vill konsumenter se helst på ett e-postmarknadsföring från varumärken? Någon som vill gissa igen? Rabattkoder. Är korrekt. 60%. Och glöm inte att vi samlade in data i slutet av förra året. Så det var innan vi gick in i sån en inflationsmiljö. Och just nu tror jag antar att det är ännu viktigare för konsumenter när vi har stor inflation och priserna ökar. Så vi får se i nästa årets rapport. Men rabattkoder, så det är ganska enkelt. Så rabattkoder och kampanjer som konsumenter mest intresserade av. Och här har vi en nyckelsiffra här. Så hur ofta skulle konsumenter vilja ta emot e-post från varumärken? Och knappt 40% är en gång i veckan. Kanske två gånger i veckan fortfarande bra, men där var det 6-13% som visade flera gånger flera e-post i veckan. Jag tror att det är en intressant fråga, för att jag ska komma tillbaka och återkomma där igen. Och vad får konsumenter att öppna e-post från vårt varumärke? Och två viktigaste är kännedom, då de känner igen märket, och intressant ämnesråd. Så copywriting fortfarande jätteviktigt. Ibland
glömmer vi bort som grundläggande marknadsföring, men vissa konsumenter sätter stor pris på det. Och en annan intressant som grundläggande aspekt av e-post, som vi måste förstå igen, att konsumenter kollar på läser e-post mest på mobilen. Läsa en e-post eller e-post meddelande funkar inte som förväntat på mobilen. 42% raderar direkt. Och 18% ignorerar och 16% avregistrerar. Så det är jätteviktigt. Så typ 75%, man lämnar 75% av konsumenter om e-post meddelande funkar inte på mobilen. Så hur behåller vi konsumenterna i e-postlistan? Så hälften säger, kan ni gissa igen? Är det någon som vill testa själv? Varför lämnar de vårt nyhetsbrev eller e-postlista? För tjatigt. För tjatigt, kanske det. För många e-post. Mm. Som sagt, som de följer en gång i veckan, så det är inte så svårt att förstå att de vill inte så för många e-post. Vad är skillnaden på för många e-post och hur mycket marknadsföring? För mycket marknadsföring och reklam betyder att varumärken hittar bara marknadsföring och reklam, så ingenting annat, som rabattkoder eller något intressant innehåll eller någonting. De bara försöker att sälja. Konsumenten uppfattar att de vill bara sälja någonting. Så att de skapar inte som relation eller det är inte riktigt så långsiktig marknadsföring. Så du skulle säga att marknadsföring är genomtänkt? Ja. Så att de vill bara sälja någonting till mig. Okay. Ja. Vi kan kolla på poddar, så vi pratade om poddar. Så vi ser att nästan hälften av unga konsumenter lyssnar på poddar minst en gång i veckan. Och som sagt, det är en kanal som växer snabbt i Sverige också och i hela världen. Och så det blir en intressant fråga. Hur och på vilken grad ska vi satsa på poddmarknadsföring? Och vi har inte tillräckligt bevis om reklamer på poddar, om de funkar eller inte. Jag hoppas att vi ställer flera frågor nästa gång. Men vi hade en fråga och 62% till min förvåning säger att de har besökt webbplatsen för mer information om en produkt som annonserades på en podcast. Så det är rätt intressant. Och 25% säger att de har egentligen köpt en produkt som annonserades på en podcast och 19% säger att de har använt en kampanjkod. Så vi har lite sån preliminär bevis att marknadsföring skulle funka på poddar också. Som sagt, så vi såg att konsumenter säger att de ska använda Facebook mindre i framtiden. Och efter vår rapport läste jag en artikel på Dagens Nyheter. Och artikeln handlade om svenska konsumenters uppfattningar om offentliga Facebookgrupper. Och nästan alla hatar offentliga Facebookgrupper på Facebook. Och sen tänkte vi kanske vi kan titta lite närmare på uppfattningar om Facebook. Vad är det som folk tycker inte om längre? Och som sagt, det fanns många tecken som visade på nedgången av Facebook. Så vill jag ta reda på det. Men vi måste acceptera att Facebook är fortfarande stor i Sverige. Nästan hälften använder Facebook ofta dagligen. Men vi ser att unga konsumenter, de är på plattformen, de inte använder så ofta som andra konsumenter som Gen Z använder. Så jag antar att jag har inte blivit sådan. Jag antar att de använder Messenger. För jag frågade i klassrummet till studenterna. Så de har ett Facebook-konto för att använda Messenger med familjen och sånt.
men de använder slösar inte mycket tid på plattformen. Och här ser vi som 5% som har redan raderat Facebook och 14.8% av äldre konsumenter som har aldrig registrerat sig. Sen frågade vi de som har aldrig registrerat, så varför registrerade ni aldrig på Facebook? Och först kom integritetsfrågan. Så det är många som är lite oroade över integritet på Facebook. Och sen kom livskvalitetsfrågan. Så det är många som förväntar att Facebook ska komma påverka livskvalitet negativt. Också inte så överraskande, så för mycket falska nyheter och desinformation som en aspekt av Facebook som är alltid problematisk. Och marknadsföring för mycket reklam var inte så stark resultat som andra integritet eller livskvalitetsfrågor. Sen frågade vi, kanske de funderar på att öppna ett Facebook-konto i framtiden. Kan ni gissa hur många procent säger jag funderar på att öppna ett Facebook-konto i framtiden? Av de som har aldrig registrerat sig? 5%? 2%? 5%? Har ni läst rapporten innan? Så 90% säger att de funderar inte alls. Så yes. Quality of life. När man jämför sig till andra och känner sig inte så bra på plattformen. Eller som sagt, den artikeln på Dagens Nyheter, där många som är elaka mot andra på Facebook, offentliga grupper och sånt. Men det är inte, vi har inte sån kvalitativ forskning, så det är bara en fråga. Men jag antar så det är lite mer så hur man känner sig på plattformen. Sen frågade vi till dem som har raderat kontot. Så vad tror ni är huvudorsaken, främsta anledningen till att radera Facebook-konto? Jo, det är det livskvalitet. Så 38% säger att Facebook påverkar min livskvalitet negativt. Igen kommer integritetsfråga, falska nyheter och sen. Och kanske de kommer tillbaka till Facebook, till plattformen, eller hur? Så där man kan alltid öppna kontot igen. Så hur många säger att de kommer öppna kontot igen? Så det är bara tillfälligt att de har redärat. 23% säger att det är tillfälligt, men 77% säger permanent. Så vi ser nedgång hur plattformen går ner. Det är många som redar och de kommer inte tillbaka. Och det är många som säger att redar många som 34%, en av tre, som säger att de kommer använda Facebook mindre i framtiden. Sen frågan är Facebook fortfarande den mest optimala plattformen långsiktiga varumärkesbyggande strategier? Ska vi satsa stort på Facebook om folk lämnar Facebook eller de ska slösa mindre tid i framtiden? Kanske det är en riktig fråga för vårt samhälle, kanske inte för marknadsföring. Men vi har frågat om folket har läst nyheter på Facebook som de trodde var sanna, men som de insåg att de var faktiskt falska. Och nästan hälften av respondenter har sett som falska nyheter desinformation på Facebook. Och det ökar ganska kraftigt, så 54% bland de mellan 16 och 40 år gamla. Och varför händer det?
Jag antar att unga konsumenter föredrar att läsa nyheterna på sociala medier, inte på traditionell TV eller dagstidningar. Så de får mycket mer information på sociala medier. Och vi ser som lite mindre för äldre konsumenter. Ja, så. Tror du att egentligen den gränsen skulle kunna vara ännu högre för dem inte lika känsligt? Jag skulle säga att jag undrar ifall jag hade först sett om Jon vill vara sams med vår generation har en beslut att veta att det kan vara falska och den försöker att vara bra poäng. Det är en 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 jättebra poäng. Jag har inte tänkt om det. För att kan vi repetera frågan så att de som lyssnar på livesändningen hör frågan? Ja, frågan är kanske de unga konsumenterna, de också läser nyheterna som visar att informationen var falska från början. Och jag tror att det är rimligt. För att de ser mycket mer information på sociala medier, så det finns mer sannolikhet att de ser nyheterna som visar att andra nyheterna var ganska falska. Kanske de äldre konsumenter, de säger bara en gång och de säger inte. Ja, det är ganska intressant. Jag ska tänka på det. Det är så vi har fått en misskläder i alla fall. De som har tendens att dela falsk information är senare Gen X och boomer-generationen. Och de som sedan är snabbt har kommenterat att det är falskt, det är millennials och yngre. Ja, det är kanske nästa gång frågar vi om de delar det falska nyheter. Så det är en ganska bra fråga. Ja, tack för det. Och Facebook Metaverse. Vi vet att Facebook storsatsar på Metaverse. Men just nu ser vi att svenska konsumenterna är lite osäkra på Facebook Metaverse. Nästan hälften vet inte vad det handlar om. Bara 22% som tänker att använda Facebook Metaverse i framtiden. Och nu vill jag prata om senaste forskningen som vi samlade in data i juni med cirka 100 respondenter. Så vi körde en kvalitativ undersökning. Som sagt, vi skulle vilja utveckla en index. Ett index för att mäta digital marknadsföring kompetens hos svenska företag. Och första steget är att förstå konsumenternas perspektiv och sen industrins perspektiv. Och vi ska blanda ihop dem och skapa ett index. Så frågan här är, vilka är tecknen för konsumenter och ett företag som är digitalt kompetent? Så det är en pågående rapport och jag delar första gången preliminära resultat här på forskarseminariet. Till exempel, så vi frågade igen, det är en kvalitativ undersökning. Om konsumenterna kunde ge exempel på varumärken eller företag som är bra på att synas och hålla dem informerat via digitala kanaler. Och vi ser som Zalando och ICA mest nämnda och sen H&M, IKEA och Telia och sånt. Så det är ganska intressant. Så vi ser olika varumärken med Zalando och ICA kom fram. Och sen frågade vi, så vad är det som de tycker att företagen som är bra på sina digitala gör så bra? Och de säger igen att hicka erbjudanden, rabattkoder, kampanjer, lagom flöde. Så ordet lagom kom ofta, så det är en viktig som för många e-post. Folk vill inte se hela tiden samma varumärke på flöden. Så att hålla lagom flöde i sociala medier, snygga intressanta inlägg, tydlig, kort text, relevant information, spännande produktlanseringar som syns mycket, var det uppdaterade kontinuerlig info och variation i olika kanaler. Och sen frågade vi igen gäller information i sociala medier och andra digitala kanaler,
Finns det något som är viktigt att företag ska tänka på? Och enkelhet, tydlighet, inte för många uttryck, igen. Att vara aktuell och uppdaterad regelbundet. Datasäkerhet, ej utlämna känslig information. Och en mottagare ska aktivt bet om kommunikation. Vi frågade också om digital betalningslösningar. Och Klarna och PayPal kom fram som mest nämnda. Och jag tänker mig, vi pratade lite med Martin om det också. Så PayPal, det är många som använder den, kanske som marknadsförare eller handels. Vi glömmer bort ibland hur viktig PayPal är. Och sen vi frågade vad det som de tyckte att de gör så bra, gäller om en betalning, avbetalningsplan, bekräftelse när det är betalt, bekymmersfritt, bra instruktioner, enkelt, lätt att förstå, köphistorik, inget krångel säkert, lång betalningstid, många betalningsalternativ, påminna när det är dags att betala. Det är viktigt för det kom flera gånger och vi ska säga den en gång till. Och snabb återbetalningar. Och Swish och PayPal kom ganska ofta. Vi observerade Swish och PayPal ofta. Konsumenter vill se olika betalningslösningar. Helst Swish och PayPal. Och en säkerhet viktig för företagen när de ska tänka på betalningslösningar. Enkelhet, tydlighet, inga dolda avgifter, inga faktureringsavgifter, möjlighet till bank-ID, att skjuta upp betalningar och överseende. Det kommer ganska ofta också. Det är många som säger att de är riktigt frustrerade när kommer massa extra kostnader om betalningar en dag sen. Kanske det är något vi kan tänka på som marknadsförare, som faktureringsavgifter. Och webbsida. Vilken webbsida tycker om konsumenter? Zalando, Eleganten, Clas Ohlson, Ica är den mest nämnda Zalando kom igen. Och vad är det de som har gjort så bra? Bra bilder som snygg webbsida, bra filtrering, bra sökmotor, enkel navigering, lätt att hitta vad man söker på, bra struktur, inte massa reklam på sidan som stör navigering, medlemserbjudande, många betalningsmedel, PayPal återkom igen. Tidliga priser och översiktning. Och sista frågan hade vi som finns det något som är viktigt att företag ska tänka på när det gäller sina webbsidor? Inte ha fejklager. Det kom så många gånger. Folk upplever det när de handlar online. Folk vill se riktiga lagersaldon, inte ha fake lager. Igen, enkelt att hitta vad man söker. Så det är så intressant att vi pratar bara om som grundläggande marknadsföring 101 saker. Korta, tydliga rubriker, kategorier, utmärkt svenska. Jag vet ingen aning vad det kom flera gånger. Kanske de menar, jag vet inte hur många, men det finns... Det finns automatiska översättningar. Mm. Ja, jag tror att det var Amazon också. Inga snabba pop-ups. Så det händer ofta också. Så man går in i webbsidan och kommer pop-ups med nyhetsbrev eller rabatter eller någonting. Inte mycket reklam. En kort till rubriker. Inte ta fram chatten automatiskt. Det är problematiskt när man använder mobilen också. Så plötsligt hela härmet blir chatbotten.
Så inte ta fram chatten automatiskt igen. Återigen många betalningsmetoder. Snabbt att kontakta. Så, eller hitta kontaktinformation. Snabbt att ladda. Jag tror att specifikt på mobilen. Snygga färger, foton, tilltalande design och uppdaterat. Igen, inga fake lagersalver. Så det är, så jag tänkte att det är mest intressanta och relevanta resultat här. Så jag tror att jag kan välkomna frågorna. Jag har alla rapporter. Vi har som sagt digital marknadsföringsrapport. Vi har datasekretessrapport. Vi har sociala medier och handelsrapport. Facebook-rapport. Så ni hittar dem på min webbsida. Jag ska ladda upp slides från idag också så ni kan hitta dem. Hitta dem där. Ja. Bra, en applåd för Burak. Ja, jag tycker att vi släpper ordet lite fritt. Jag tycker det var väldigt intressant. När du tittar på de här sakerna så kommer du ner till rätt grundläggande frågor. För ofta ser du en diskussion idag för oss som jobbar att jag är inte digital, jag är inte tillräckligt digital. Det digitala kan jag inte, men när vi tittar på ditt resultat så är det rätt grundläggande frågor som grundläggande copy, grundläggande struktur i kommunikation. Sökfilter. Det är rätt mycket basala saker. Det var den ena reflektionen. Den andra reflektionen tycker jag är kul med ICA som toppade högst där. För att ofta ser du, ofta så när man tar företag så kan man säga att de som kommer från den digitala världen in i den fysiska och de som kommer från den fysiska världen in i den digitala. Och ICA har ju varit en tydlig fysisk aktör som har investerat otroligt mycket resurser och kraft i sin digitala strategi. Och det är utmärkt att det har fått en betalning i den här studien. Så det tycker jag är väldigt spännande. Och ICA är ju superduktiga. Och vi har ju människor som har jobbat med det här på ICA här. Så att det är jättekul att se. Jag tänker släppa ordet fritt. Vad får ni för reflektioner, tankar? Också ni ute i landet. Har ni några funderingar till Burak? Reflektioner på det han har sagt här? Och rekommendationer för nästa rapporten. Såklart. Ja. Kommentarer? Jag funderar så här att hur många jobbar digitalt här inne 100% med det digitala? För det är 2 stycken. Och hur många jobbar fysiskt? Ja, så det är så mycket. Vad har du för tankegångar när du har dina studenter? Hur ser intresset ut bland dem? Kan du berätta lite när du har 20, 23, 22, 23-åringar? Hur ser intresset ut i kontra det fysiska, kontra det digitala? Jag är ansvarig för digital marknadsföringskurs på masternivå som är en elektiv kurs och det är sånt 80-90% av studenter väljer den. Och när vi börjar kursen frågar jag dem hur många har installerat adblocker. Det är sånt 90-95%. Och jag frågar dem varför tänker du att folk vill se deras digital marknadsföring. Jag tror att det är inte lätt. Jag vill att studenterna förstår att det är inte lätt att vara kompetent i digital marknadsföring. Och jag säger samma sak, så de måste påminna sig om grundläggande frågorna, grundläggande marknadsföring. Det är samma sak med studenterna. De vill prata om virtual reality, de vill prata om augmented reality, de vill prata om som senaste teknologier, men det är bara teknologi. Om 6 månader kommer nya tech. Och efter ett år kommer nya spännande tech. Men grundläggande frågor står här med oss. Och i klassrummet också pratar jag ganska mycket om poddmarknadsföring. Kanske vi kan fråga dem som jobbar heltid på digital vad de tänker om framtidens, hur framtiden ser ut för poddar. Hur många är det som har jobbat med någon poddar här? Är någon som vill dela sin erfarenhet? Ni ska ha ett första poddsamarbete nu. Ja. Ylva, vill du dela ditt erfarenhet av hur ni når ut med podcast? Kan du skicka ner micken? För det verkar ju vara någonting som framträder väldigt tydligt i de här resultaten. Podden verkar vara the shit. Vi har ju hållit på nu i
drygt år och jag jobbar på handelsrådet, så att det vi gör, det är ju inte att marknadsföra annat än bra forskning och kompetensfrågor. Så vi säljer ju ingenting per se så. Men det har blivit väldigt bra mottaget. Vi har två varianter. En kallas för forskarmötet. Jag sitter i studion och pratar med en aktuell forskare som vi har finansierat. Både om nya resultat och om forskarrollen. Och så har vi en som heter Min dag på jobbet. Där vi berättar om alla spännande yrken som finns i handeln. Och i det här sammanhanget så tycker jag det kan vara intressant att säga att när vi satt i början och sa vilka, var ska vi lägga ut här? Ja, Spotify såklart och så vidare. Men så var frågan, ska vi ändå lägga ut det på vår YouTube-kanal där vi har så mycket i den här modellen? Ja, det var lite blandat. Nej, men vi gör det från början. Och det visar sig att det gör faktiskt, där har vi flest lyssnare. Och vi, de här poddarna, de håller ganska länge i tid också så att det matar på under tiden. Och frågan är varför syns vi där? Och antagligen därför att vår YouTube-kanal är mer inarbetad än vi är på de specifika poddkanalerna. Jag tror att poddar är en långsiktig kanal. Så ett bra exempel är Avanza. Förstås jag på ekonomihögskolan, så jag pratar med studenterna, de älskar Avanza-podden. Där lär de sig investering och sån aktier. Och så det är jättebra investering, långsiktig investering för Avanza, för att de studenterna när de börjar jobba och tjäna pengar, de ska investera med Avanza. Så det är riktigt bra investering för framtiden. Men jag säger inte så, jag vet att IKEA hade en podcast som var 8-9 avsnitt kanske. Men som sagt, jag tror att det är lite underskattat nutiden. Och vi vet att konsumenter blockar annonser. Och de vill inte så många annonser på YouTube. De lämnar varumärken på Instagram, sociala medier, Facebook. Så vi måste hitta så nya kanaler där vi kan bygga riktiga värdefulla relationer med konsumenter. Mm. Och där poddar är bara ett alternativ. Precis. Det är ju jättemycket basic och du säger att det kommer ny tech hela tiden och nya plattformar hela tiden. Men grunden består. Men är det någon grund som du ser har ändrats eller där du ser en trend som ändå är på väg att ändras så att man kan känna att ja, men i grunden händer också saker? Så grunden som förändrar, ja, det är en stor fråga. Jag tror att sociala medier som Facebook, det börjar med Facebook, men jag tror att folk förstår att de slösar för mycket tid och det påverkar livskvalitet negativt och kanske de, för att vi ser som ökande livsstil med bättre näring och träning och som folk tar hand om sina hälsa, för fysisk och mental hälsa. Och sen jag tror att de ska förstå att det är inte riktigt bra för dem att vara på alla sociala medier, så kanske de i framtiden ska lämna. Så bas marknadsföring på sociala medier, jag vet inte hur lång den ska se i framtiden. Den tänker jag kanske ska förändras. Men det är bara en reflektion på det, Peter. Det som är den stora frågan just nu, det är ju när vi ska gå in i en annan verklighet, va? Och om vi kommer gå dit. Jag är så gammal så jag har varit med på massa sådana här projekt. Man skulle bli Brand New World eller något sätt för 10-15 år. Så man skulle bygga upp ambassader och dagligvarukedjor och allt i den alternativa världen. Och jag är sådär. Jag tycker det är sådär när vi bygger upp alternativa världar i relation till våran verkliga värld. Va? Och hur, nu sattas ju en väldigt massa pengar, men fortfarande är det ju otroligt få som är. För det krävs ju rätt mycket utrustning. Du behöver glasögon på, du behöver lura på och miljön är fortfarande väldigt tafflig idag. Men det där är väl en sån där plattform som ska ersätta den här. Va? Så att vi kommer att sitta inne i våra rum och göra allting. Och vi får se hur det går mot trender på hälsa och välmående. Det blir ju väldigt intressant att se. Men en sak är inflationsmiljön. Jag tror att just nu det förändrar mycket också. För det folk vill, jag tror att folk vill se mer rabattkoder och kampanjer och sånt. Det förändrar mycket. Det är inte så mycket en fråga, bara tillägg där med grunderna. Alltså jag tror att
när jag utbildade mig så var jättestor fokus på alltså marknadsföring i grunden, inte digital, utan det lades jättestor fokus på liksom, vad är marknadsföring traditionellt sett, och sen också vidare, hur tar man och gör den digital. Så att jag tror oftast man ska inte göra så svårt för sig själv, bara att se liksom, vad krävs i de digitala medierna idag och vad gör vi i grunden. Alltså marknadsföringsmässigt. Jag tror det är en väldigt, väldigt intressant reflektion. För det var det jag var ute efter. Att jag är inte digital, men alla vi är marknadsförare. Alla vi är kommunikatörer i någon form. Och sen är det en ny kanal. Jag håller på att skriva på ett white paper nu om köpresan. Och den är väldigt intressant att se. Där man har sett på ett stort studie som är gjort på 10 000 konsumenter. Och där man har sett då var någonstans i köpresan man får mest effekt. Frekvens och vad man upplever det mest positivt. Om man tittar på 4 kategorier. Vet ni vilken kanal som är absolut slår alla rekord i köpresan? Fredrik, helt rätt. Det kan vara den fysiska butiken. Och då tänker man, men det kan väl inte stämma. Vi är ju så superdigitala idag, va? Men vi får klämma och känna, vi får en överblick över kategorin. Vi får se produkten fysiskt. Hur många har inte köpt en produkt? Jag köpte nattduksbordslampor på nätet. Och de kom hem och det var så stora monster i sovrummet. Liksom. Det såg inte alls så stort ut. Och det är en rätt viktig aspekt va, som fortfarande inte man löser på nätet. Så den fysiska butikens relevans. Men därför tycker jag att ditt föredrag ändå är viktigt. För det ger ett perspektiv. För att i köpresan ska du inte bortse från det här. Va? Nej, så klart. Sen är det bara frågan, hur starkt, hur mycket pengar och hur mycket kraft ska man lägga in? Och jag tror att vi har till viss del överinvesterat i det här. Och det tror jag vi kanske ser. Och jag vet, nu har ju de stora dagligvarukedjorna så har haft sina leverantörsträffar i veckorna här. Va? Och det finns ett par saker som de har extra tryck på. Och det är att aktivering, priserbjudande och i butiken. Och nu är det framförallt då dagligvaruhandeln. Va? Och den är ju till 97% fysisk. Sådär. Någon fler fundering, reflektion? Det är jättefint att ni kommer att reflektera. Ytterligare någon? Terry? I'll take in English this time. Okay. I don't have too much trouble. Is that okay? Yeah. Yep. Thank you. You guys are all perfect English. Better than my Swedish. One of the reflections, a bit like the marketing and advertising that we were talking about before, especially during my time in marketing, is that what we find also, the content, it's still a learning on, the content has to be different depending on which channel you advertise in. And I think when I started my marketing journey, we were using the same content that we put on TV or out of home onto social media, and we realized quite quickly that didn't work, you know, because it's a different need and you only catch them for a certain amount of seconds. So even today, I still see that they're getting it wrong. So it's taking time. Det kändes som att det var placerat för vi på Retail House. Vi tänker ju som så att butiken är ju en speciell miljö, va? Tack. Jag ska betala det sen. Thank you very much. Men det är ju så att vi ska ha 365-graderskampanjer och så brummar man ut samma kampanjbudskap i alla kanaler och låter den övergripande kommunikationen styra vad som ska vara vid köptillfället. Och det vet vi, det funkar inte. Det duger inte längre, va? Så, och samma sak, nu blir hela det här är han också liksom med det digitala. Och det är en väldigt skillnad om du får en e-mail eller om du ser någonting sticka fram på. Jag vill lägga till en sak till fysiska butiken och fysiska aktiviteter. Jag antar att nu efter pandemin konsumenter är nyfikna om inte bara på fysiska butiken men också som live-event som skulle komma från varumärken. Och jag tror att vi som marknadsförare, om vi kör en live-event, jag tror att vi måste fortfarande blanda ihop digitalt med fysiska aktiviteter. Så det kan vara som en möjlighet för konsumenter att köra inlägg på Instagram eller kanske de gör någonting med Apple Watch där. Så det kan vara någonting high-tech. Konsumenter älskar fortfarande, de säger någonting high-tech på en live-event. Det finns många varumärken som gör det, som lyckas med det. Så om vi tänker, okej, det är postpandemin, vi ska köra som live-event, fysiska möten eller någonting, men glöm inte digitala lösningar också, eller aktiviteter. Mm. Succé, jag tror, kommer från hur man blandar ihop
Exakt. Just nu efter pandemin. Ja, och det är ju det som köpresan handlar om. Den är ju digital och den är fysisk och det måste du förstå. Den är inte varken eller. Men ser man hur många företag idag organiserar sig så har man ju en digital avdelning och en fysisk avdelning. Det ser ju vi när vi jobbar konsultativt som byrå in mot de här bolagen. De pratar inte med varandra och det är olika kanaler. Och det är 2022. Men ibland får man ha lite respekt, va? För 2014-2015 så var de stora amerikanska kedjorna, dagligvarukedjorna, så att vi får inte blanda ihop det digitala och fysiska, för det kannibaliserar på fysiska affärer. Va? Det är mindre än 10 år sedan. Så liksom, vi håller på och lär oss krypa i den här världen. Och jag har ju den åsikten, jag tror ju att när jag var liten, om man flög, då rökte man på flygplan. Kommer ihåg det? Och idag ser man, hur far kunde man röka ombord på flygplan? Och på samma sätt tror jag vi kommer se på våran tillvaro om 15 år. Hur kunde vi på tunnelbanan så här? Eller i mitt hem, jag ser mina söner. Eller jag själv på kvällen, annars ingen tittar på tv längre. Jag sitter med sina iPads och tittar på olika saker. Men vi är väldigt, väldigt, väldigt fokuserade på den där lilla, lilla falling screen. Va? Och det där tror jag vi kommer skratta åt lite framåt. Eller tvinga skratta åt, jag tror inte heller vi mår bra av det. Några frågor, Thomas? Inga på chatten. Nej, okej. Vi har alltid en present till våra föreläsare som kommer hit. Jag brukar alltid vurma lite för att jag tycker att ni som är marknadsförare och säljare ska läsa mer filosofi. Och det tycker jag att jag är jätteknepig när jag säger. Men i filosofin har man otroligt mycket grundläggande huvudregler. För det är det vi söker. Ge mig lite svar. Vad ska jag köra? A eller B? Och filosofin är för mig en väldigt bra kraftkälla när jag jobbar i mina projekt. För att den ger liksom otroligt mycket svar på hur människor fungerar. Så idag ska du få en bok av min favoritfilosof som heter Paul Branton. En engelsman, fantastisk person. Och han har då skrivit en bok om meditationer för bättre ledarskap. Och det är sitt eget ledarskap är jätteviktigt idag. Men också sitt ledarskap i organisationerna. Så att på alla planer är viktigt. Så att jag tycker vi ger Burak en applåd och så ger vi dig den här presenten. Tack. Ja, tack. Jättespännande. Tack för er interaktion. Nästa gång ska vi gå till något helt annat område. Det är det som är så kul med forskarfrukost där, att vi faktiskt kan hålla på. Vi är helt frivilligt kan vi hålla på olika områden. Nästa gång ska vi ha en docent som heter Niklas Neumann här från Uppsala universitet. Det är första gången vi har forskare från Uppsala här. Jag tänker att vi får balansera lite Lund och Uppsala här, va? Och Handelshögskolan. Och då ska vi ta tema. Han är måltidsforskare. Och då han har forskat kring varför äter svenskarna som de gör. En djupdykning i våra ätbeteende och måltidsritualer. Det låter rätt så intressant. 45 minuter. Och ni som nu har varit här idag, jag hoppas att få se er fysiskt här nästa gång också. Det är den 2 december. Och för er där ute i Sverige så vet jag att det är bara 30 platser. Så de 31 som får plats här inne och resten får vara med på nätet. Och sen får vi se hur vi gör framåt. Om vi ska gå över till helt fysiskt eller helt digitalt eller om vi ska fortsätta göra en blandning. Jag vill också tacka gänget bakom David och Thomas som har filmat den här livesändningen och som har filmat alla våra livesändningar från början. Grymt, stort tack. Och stort tack för er som har varit med. Tack Handelsrådet och ja. Tack David Burak. Ja. Och vi ses den 2 december. Ha det bra. Tack. Hej då.